Sådär, då bläddrar vi igenom ännu en bok. Korallrevet, 100 motiv. A5-format. Jag ska försöka inte babbla så mycket när jag bläddrar. Jag har svårt att låta bli att babbla förstås. Truten går i ett liksom. Åh, delfiner! Åh, det är såna fula saker. Det är ju härligt med de här bilderna när det är undervattensbilder, tycker jag. Man kan ha hur mycket färger som helst och precis vilka färger som helst. Skitroligt. Vet ni om att jag har snorklat en gång? På Similien Island i Thailand. Skitroligt. Så clownfiskar och alla möjliga roliga fiskar. Den var en fuling. Och sådana såg jag. Jag vet inte vad de heter, för jag har ingen aning om. Sådana såg jag inga, kan jag säga. Det är bara vackra saker med, eller inte riktigt, det har varit några fulingar med. Men det är inga hajar med precis. Det var en stor ful haj som kommer istället med käften öppen så den ska äta upp en. Det var lite roligt. Den enda haj. Sköldpaddor är fina. En haj. Det kom en haj. Den ser inte så farlig ut förstås. Så, slut. Har ni sett den med? Killvippen på er gullvippor.